Funderar du på att byta yrke? Eller överväger du att studera vidare men är osäker på om du är behörig eller hur du kan bli det? Eller söker du kanske kompetensutveckling? Här på Kompetenscenter arbetar vi studie- och yrkesvägledare för att erbjuda alla vuxna i Köpings kommun vägledning och information om studier och yrke. Valen blir idag allt fler och viktigare, men de kan även kännas svåra att strukturera på egen hand. Vi hjälper dig att se över din nuvarande situation och att planera för dina framtida studier. Målet med vägledning är att ge dig bättre beslutsunderlag inför ditt val och ge dig ökad självinsikt och ökade kunskaper om vilka alternativ och möjligheter som finns för just dig. Mer information och kontaktuppgifter hittar du på vår hemsida. Och du, på hemsidan hittar du också information om vårt kursutbud och våra ansökningstider. Välkommen till oss på Kompetenscenter!